Så! Hej! Hej och varmt välkomna! Tack så mycket! Till ett nytt avsnitt av Hiss eller Diss. Ja, med bröderna Hedberg. Alltså, vi måste börja synka våra kläder. Någon kommer nu att kläder kommentera. Kläder och frisyr. Ja. Jag var hos frisören häromdagen. Ja, för du ramlade ut i bilen igår när vi filmade. Ja. Nyklippt. Ja. Men du har klippt dig två gånger. Och jag var hos frisören i fredags. Och han klippte så jävla dåligt. Alltså, men hur klipper man någon dåligt? Ja, det var fruktansvärt. Jag skulle ha kort, men jag skulle inte ha så här kort. Så dagen efter fick jag gå till min vanliga frisör. Ja. Mm. Storyn lite så här är att du har velat snagga dig. Ja, men ja. Nu fick jag en anledning och ja. Min kära flickvän förstod mig. Ja, hon var inget fan av det innan. Nej, men nu, när det var bättre än vad som var klippt. Ja, det var det. Mycket bättre. Kul! Så, finns det någon bild på det? Hur såg ut när du klippte? Jag tog ingen bild. Det hade varit en gjuten tumnagel. Ja, det hade det verkligen. Hiss eller diss, Andreas nya frisyr. Hörru du, Marabou har släppt lite ny choklad. Ja, är det de här fyra? Ja, det kan vara någon till, men det var de här jag hittade. Den här är ju den som folk har önskat mest efter förra hiss eller diss-videon. Och det är då äppelpaj. Ja. Jag måste ju säga att jag tycker att Marabou har skenat. Alltså, nu gör de så mycket såna här smaksatta, där alla verkligen inte är bra. Nej. Jag gillar ju schweizernöt, jag gillar frukt och mandel och jag gillar mjölkchoklad. Okej. Okay. Ja, ibland en hel nöt. Ja. Men när det blir... Jag är nog ännu mer snävare än så. Jag håller mig till schweizernöt, tror jag. Ja, det är så. Eventuellt den originalet. Okej. Okay. Mm. Jag har ju haft mina duster. Just de här 200-gramskakorna är ju farliga. Mm. För att jag är ju sån som jag reser mig upp och tar en rad. Ja. Går iväg till köket, hämtar en rad, går tillbaka och sätter mig i soffan, äter upp den. Nej, tar en rad till. Ja. Och sen sätter slut och en slut. Liksom. Ja, exakt. Ja. Ta två rad nästa gång. Ja, ja. Exakt. Men det som är intressant med det här betygssystemet som vi har nu, ja. Det är att det kan antingen bli tumme upp eller tumme ner. Ja. Det finns inget däremellan. Nej. Det är svart eller vitt. Svart eller vitt, ja. Gråskala finns inte längre. Exakt. Och det var ju ditt önskemål också om att du skulle vara med. Ja, just det. Ja. Så det blir... Så nu är jag här. Hiss på den. Så nu är det här. Ja. Vad är dina förväntningar? Ja, jag vi börjar med... Jag vill börja med Marabou. Koko. Koko är ju jättegott. Jag älskar ju Bounty och jag tycker att Koko också är väldigt god som choklad. Mm. Men här är jag rädd för att vad man har gjort. Det är att man kallar för Marabou Koko, men man är bara strösslat lite kokos i. Ska vi börja med den? Ska vi börja med den? Vi börjar med den. Mm. Jag tror inte på den här. Nej, jag tror inte heller på den här. Nej. Det gäller att komma in i det här med öppna ögon och inte ha så mycket fördomar. Jag tror inte på den här. Du, snyggt sätt att öppna förpackningen på. Vet du vad jag lyckades med i förra helgen? Nej. Jag lyckades öppna en sån här kolsäck genom att dra i snöret så att det bara... Det hörde jag en kompis som gjorde i förrgår. Han förklarade för mig hur man skulle göra det. Jag vet fortfarande inte hur det gick till, jag hade bara tur. Ja, ja. Tur ut det där. Känns som en video. Okej. Tar du en bit? Jag tar en liten bit här. Det smakar väldigt mycket som koko chokladkaka. Ja. Och den är inte jag något större fan av. Mm. Det är därför jag var lite tveksam. Mm. Mm. En ordentlig Bounty eller en ordentlig koko, det är ordentligt med kokos i den. Mm. Här blir det fnas som fastnar lite här och där. Mm. Det blir ingen tydlighet i den. Och jag tycker att den är för söt. Det blir för söt choklad. Mm. Jag säger diss. Ja, jag säger också diss. Okej. Okay. Bra. Då kan den då vi eniga. Kan den dra åt helvete. Mm. Ja. Den kommer att ätas upp sen. Den kommer att ätas upp sen. Du, den här Marabou Crisp. Den där är ju intressant. Mm. Den där tror jag ändå på. Mm. Mm. Den här tror jag också på. Lite krispighet i chokladen, det är alltid trevligt. Eller hur? Mm. Jag har ju haft mina episoder med Lion. Du vet. Det är när du puffat det i sig. Vansinnigt gott. Just seg, puffighet med lite krisp och choklad. Tjenare. Mm. Det är kul att vi luktar på dem, för de luktar choklad. Ja. Jag hade önskat lite mer krisp i den här, va? Ja, alltså vet du vad jag tänker? Nej. Jag tänker att det här är någon sån här mintkrisp choklad, fast utan minten. Mm. Och den är lite tam, alltså den är god, men den skulle ha varit mera krisp i den. Nu blir den lite... Soggig. Inte soggig. Nej, men jag säger nog en hiss på den här ändå. Jag blir inte förbannad om den här dyker upp. Mm.
Ja, men jag dissar den. Du dissar den? Ja, jag är lite hårdare då. Ja, ge en tumme ner nu. Ja, jag ger en tumme ner. Ja. Har vi ett ljud på det? Ja, det är klart vi har. Det kommer bli ett helvete att klippa det här. Ja. och sen då, havssalt. Den här tror jag på. Salt och choklad är jättegott. Saltet framhäver chokladens smak, bryter av det trevligt. Men med en söt mjölkchoklad... Jag vet inte ens om jag fick en saltbit. Inte jag heller. Jag hör det krasar. Smaken... Nej, jag hör det bara krasar choklad. Ja. Det är 0,3% havssalt i, mm-hmm. vilket förmodligen är ganska lagom nivå kan man tycka teoretiskt. Men det händer ingenting. Ja. Den kommer inte fram någonstans. Det är för små bitar. Mm. Nej, den är som är vanlig. Nej, det är en sinkad. Ja. Äppelpaj. Den här får jag men ändå tro på. Jag har hört så, det här, jag har hört så mycket delat. Okej, jag vill inte höra. Jag vill inte höra. Vissa säger att den är bra, vissa säger att den är dålig. Du är bara... Okej. Okay. Men alltså, vänta. Varför kallar man det äppelpaj då? Det är för att det är bitar av kanelkex. Den här kan man lukta på. Den luktar kanel, va? Mm, och äpple. Vad kan det vara? 7,5% äppelbitar i. Nej. Det smakar ju äpple och kanel. Mm. Så de har ju inte snålat på den smaken. Nej. Men det funkar inte med chokladen. Kombon är inte klockren alltså. Nej, för nu blir det att det blir som... Man känner inte chokladen någonstans. Utan du känner någon söt äpple och du känner kanel. Så det är som att äta en äppelpaj och den är insvept i någon form av chokladformad eller chokladmassa som inte smakar choklad. Nej. Det här är nog mest tummen ner hittills tror jag. Utav allihopa. Av de här. Ja, jag är faktiskt... Men den här ångrar jag nästan lite grann, men jag står fast ändå vid min tumme ner. Jag står fast med min tumme upp. Ja. Men du, den här då? Vad säger vi om den här? Ja, den är ju ett. Är du beredd? Bra! Kul att vi gör ljudeffekt, men det behöver inte lägga på. Hör du? Bra! Kul! Vad testar vi nästa gång? Nästa gång ska vi testa en lakrits som heter Svenskjävlar. Spännande. Ja, jag vet inte. Den står jag bakom någonstans. Ja. Så den kommer i nästa instans av den här serien. Det är kul, kanske för varken du eller jag gillar lakrits särskilt mycket. Vi får bedöma det utifrån vad allmänheten skulle tycka, eller hur? Just det. Ja. Bra. Ni tyckte det här var kul. Skriv mer tips på vad vi kan göra som snabba hiss eller diss-videos. Det här är ju roligt, för det ger mig och oss möjligheten att testa nyheter eller sånt som dyker upp som vi tycker är spännande utan att man behöver liksom göra värsta produktioner runt det. Och tro oss eller ej, men vi försöker ändå göra det här snabbt nu. Ja, just det. Ja, idag var det inte så snabbt. Nej. Men det var roligt, eller hur? Ja. Tryck på tumme upp därför att ni gillar sommaren och inte krig. Kan jag inte säga. Jag har inte ätit choklad på jättelänge, känns det som jag har varit jättelycklig av chokladen. Om ni tyckte det var kul, tryck på like. Om ni har några tips, skriv en kommentar. Om du inte redan prenumererar så... Gör det. Ha det bra. Hej.